Jag ska här visa att det tredje elementet i de här båda talföljderna är lika. Alltså en är lika med 3 där och en är lika med 3 där. Och så studerar jag an, vad det blir för någonting. Då får jag 3 i kvadrat adderat med 3. 3 i kvadrat är 9, adderat med 3 det blir 12. Och så sen så ska vi inte ha ett n här utan vi bör stoppa dit den här trean, a3 där. På samma sätt här så får vi b3 eftersom n är 3. Det här är då detsamma som 2 upphöjt till 3 adderat med 4. 2 upphöjt till 3 det är 8 adderat med 4 som är 12. Så a3 är lika med b3 som är lika med 12. Svar. Så.